Sir, of course. And the cab? Matthias bit his lip, weighing his options. He had absolutely no idea where he was, but the cab would significantly eat into his budget. If I may? Seem to have a phone. Yeah. So that nope. Just going to have a food gunner it on. Med kameran här nere. Hoppas på det. Och vi bara springer rakt på. Jävlar vad det var spöken ute idag då. Ha. Sådär.
Det kan bli intressant. Den uppe då. Där har vi. Följer vi vägen här. Det som är vaken. Fast troligtvis inte här i Sverige. Det är nog säkert några andra. Okej. Nej, jag tycker nog inte bli full. Det tror jag nog inte. Intressant. Ja, ja. Intressant, intressant. Jag vet ju att man kan spela en karaktär som man är vandad eller andad. Men jag vet inte, det är någonting med de karaktärerna. Jag tycker liksom inte riktigt om att spela med dem. Jag vet inte varför heller.
Där i bland horden så är det ju Bloodelfen. Eller så trollen tycker jag om att spela. Det är de två. Och sen har vi ju bland alliansen. Så tycker jag om att spela med Night Elf och Vroggen. Alltså varulven. Det är de fyra karaktärerna jag tycker om att spela med. Oftast är det alltid druid. Eller så är det hunter då. Men oftast hunters då. Som klass då, om man ska kalla det. Yrke. Tycker jag om att vara. Oj. Och servar som jag tycker om att vara, det är Grim Battle och sen är det Shadowzone. Det är så två servar. Servar jag spelar på då. Ja, där uppe har vi honom. Oj, hakan upp så lite där. Vi kan göra så ibland. Det hakar upp sig lite då och då, men det är inte ofta. Det är bara ibland det händer. Ska in här och kolla. Jaha. Jag trodde att det var, vad heter det? Ja, okej, sälja av lite. Jag behöver. Nej, det är inte. Ja, då tar vi den där. Och säljer den där. Här låter det här hållet då. Ja, där är det. Vi får ta den där på en gång.
Nej, för han dog. Grejer. Nu blir det lite fram och tillbaka här med sak samma. Hoppa hopp. Sådär då, så pilen hamnar rätt. Mm-hmm.
är vi här? Jag tycker det är väldigt fint. Nu gör vi så här. Då är det precis som att det är jag som är med i spelet. Men det är jävla monster. Jag är inte så jävla efterhängsen. Nu går vi tillbaka och lämnar det questet där borta. Alltså, så att det här håller. Och rakt över The Dead Scar. Vad är det? Så har vi Shadowsong. Då vi. Det är den jag kör mest på nu då. Så jäkla snygg. Och så har vi lite så här efter då. Som är karaktär jag bara leker runt lite med.
Ja, det duger. Det gör det verkligen. Så jag ber om ursäkt om det nu laggar lite. Borde med det här lite och sen lilla kameran i det hörnet. Alltså lilla mig. Totalt åt fel håll. Ja. Nu gör vi så här. Vi landar och tar det fart. Delen att vara här, jag tycker. Lite högt. Return van. Nackdelen med den här världen att det är så många som är inloggat här. Och med och det så kan det lagga om man inte har någon bra eller snabbare dator. Man brukar oftast inte ha några större problem. Speciellt inte om jag nu kör på den stationära datorn. Så brukar det faktiskt gå an. Dit ska vi inte, vi ska tydligen hit. Vi inte ramlar ner i vattnet. Du var questet igen.
Let's see where that's going. Well met. Vi testar och åker dit. Scouts have reported the presence of a Horde warship off the coast. See that their reinforcements do not make landfall. Excellent. Lika bra att vi tar det här uppdraget på en gång. Och då tror jag att jag klarar av så. Upp och hoppa. Bakom här dig. Men lägg ner. Jag får ursäkta, den här musen är lite knepig.
but in